Det här är Birger. Han är ett litet storsjödjur som bor i Storsjön. I Östersund vet nästan alla vem Birger är. Och nu får du också lära känna honom. Birger är maskot för skidskytte-VM i mars 2019. På skidskytte-VM i Östersund är alla välkomna. Det är viktigt att alla får vara med, tycker Birger. Birger slår in VM-djurklappar med omsorg. Självklart ska gosse-odjuret VM-Birger med i djurklappen. På stan väljer Birger ut en julgran som står på gågatan. Den granen blir perfekt. Birger klär granen med orange pynt. Och sen delar han ut julklappar till en blandning av människor från sin stora tomtesäck. Alla blir glada. Det är viktigt att alla får vara med, tycker Birger.